Alright, då välkomna till en video. Fett klubb som mot dunder. Tjena, här läget, nice. Vad händer? Jag kör min bil igen. Det är lite rare special item idag när jag kör min egna bil. Vi är på väg till Daniel nu. Klockan är, vad är klockan? 09:23. AK väldigt mycket för tidigt. Vad Cornelius kommer. Klockan är alltså för jävla tidigt på morgonen helt enkelt. Och det stämmer riktigt bra. Och grejen är, idag har det gått exakt 30 dagar sedan. Sen Daniel började hålla på med sin bulk då. Idag ska vi visa resultatet. Hur långt Daniel har kommit på sin träning. Vad han har byggt och hur mycket han har gått upp i vikt och så vidare. Så idag ska vi visa resultatet. Så vi är på väg hem till Daniel nu. Vi ska väcka honom för han sover så jäkla sent. Vi ska väcka honom. Han ska ställa sig på vågen direkt. Och så ska vi se hans morgonvikt. För morgonvikten är då den, alltså den riktiga vikten. Vi får se hur långt han har kommit enkelt. Så vi är på väg till Daniel just nu. Jag har varit tagit så här allergisprutor nu, så jag är uppe jäkligt tidigt, jag med. Jag gick upp faktiskt 06:45 i morse. Ja, det är bra, det är bra. Vet du vad, vi syns nu hos Daniel. Nu rattar vi, ja, vi är hemma hos honom kanske 10 minuter tror jag. Så glöm inte, lämna like på videon, prenumerera på kanalen om du är ny. Så kör vi igång. Tjena, tjena. Daniel. Mm. 30 dagar. Vad fan är det? Ställ dig på vågen. Korre. Nja, tjena tjena. God morgon, god morgon. Vänta. Ah jävlar. Ah, jag där är det ju. Där är det ju Daniel. Tjena tjena. Vad fan gör du? Vet du vad? Ja, Daniel, jag sa ju till dig igår att vi skulle komma hit, men du kanske glömde bort det redan. Tjena, tjena. Ja, men åh jävlar, nu. Morgon. Tror du skulle komma på dagen? Nej. Daniel är van att sova till typ 3-4 på dagen, eller eftermiddagen, men vadå inte? Jag vaknade åt dig. Ja, tjena, tjena. Nej, men nu är vi här i alla fall. Och Daniel, jag tänker så här. Ställ dig på vågen och gör din grej. Okej, nu är det ju liksom morgonvikt, så nu är det ju legit liksom. Åh. 66,2. Alltså inte helt hundra. Det hade kunnat vara bättre. Jag tänker så här, om vi hade skippat Amsterdamresan, om jag inte hade varit sjuk, då hade det varit typ så här 70. Och då, vad hände i Amsterdam då? Vi vad sa du? Vi käkade dit. Jaha, var det bara det eller? Jag skojar, jag driver bara. Nej, okej. Okay. Men bro, jag fattar. Vi tränade faktiskt ett pass i Amsterdam bara. Jag tycker inte det räknas. Det var skitdåligt. Och sen som du säger, vi hade kunnat käka bättre och så vidare. Så det är ja. Och det handlar inte om att vi kunde käka bättre. Vi käkade ingenting. Alltså vi kunde käka mycket mer än vad vi gjorde. Liksom hotellfrukost, man tyckte i sig typ 2 mackor. Men vänta, hur mycket blir det totalt då? Alltså hur mycket var? Vilken vikt började du på? Var det typ 60 eller var det 61 någonting? But I know for sure the day will come when you first realize what you have done and you finally get your 7 eller 8. Så det är ju 65. Vad är du 66 nu? Så det är 5 kilo på vad? Ja, det blir väl ungefär 5 kilo på typ 30 dagar. Så det blir 1 kilo i veckan ungefär. Men det är ändå helt okej. Det är fan bra. Det är faktiskt bra. Det är ändå bra. Det måste jag ändå erkänna. Ja. Och nu det här är liksom morgonvikten nu. Så det är ingen latch liksom. Så det här är bra. Det måste jag ändå ge dig. Ja. Så snyggt. Bra jobb. Bra jobb. Sen det är inte så att det har varit lätt heller. Alltså jag har ju krigat för de här kilo. För jag är verkligen, alltså min ämnesomsättning är skitbra. Det är svårt att gå upp i vikt. Jag har svårt som fan att gå upp i vikt. Ja. Nej men det är snyggt faktiskt. Nu är det så här, klockan är upp 10 någonting på morgonen tror jag. Och vi är ganska exakt. Och vi tänkte då träna. Och sen, eller jag kan faktiskt inte träna för jag har tagit så här, men en sprut och grejer då, så jag kan inte göra det. Mm. Men sen tänkte vi dra en pingpong. Nej, en pong. Pong. En pong. Så idag blir det lite fira lite, lite en tjena. Vi drar ett cykla, tränar lite och sen så drar vi till någon pong och käkar lite. Så det kommer jävligt nice. Och sen ska ni få se Daniels liksom resultat, kanske han har lite pump och grejer också. Hur krallig han egentligen ser ut nu. Så det blir jäkligt nice, så stäng inte av videon än. And we are here and we are live and we are wrapping this by merch. Tjena tjena, just det, by the way, vad tycker du om den här tröjan? Den är clean. Den är updated, en updated Sobaya merch. Kolla, det där är den gamla Sobaya merchen. Kolla, den blir såhär utfattad grej. Det här är next level shit. V2 caps också. Så det är faktiskt många som har skrivit till mig. Bara sa mig vart de har tagit den här capsen och så vidare. Det är ändå en V2 caps broderat här, tjena hej. Jag har en snapback också om det här Ralfa grej. Jag har faktiskt inte svarat så jättemånga om det, om jag ska vara helt ärlig. För jag har hållit det ganska lowkey, ganska hemligt. För jag inte riktigt vet att när jag ska release det här. Men nu är det klart, den 25 oktober, alltså den här månaden. Då kommer jag släppa lite merch. Jag kommer droppa bland annat typ den här hoodien. Den kommer finnas i svart
och vit, grå kanske också tror jag, vänner lite. Och sen den här orangea V2 flash grejen. Det trycket kommer också finnas i sweatshirt och hoodies, och sen kommer finnas kepsar, och allt kommer finnas på en hemsida som jag kommer länka. Håll utkik på Snapchat, Instagram, YouTube, jag kommer länka i beskrivningen och så vidare, men glöm inte det datumet för då kommer jag droppa. Så det kommer bli fett nice. Och ja, what to say, what to do. Man kommer kunna köpa med Swish och grejer också, så det är jävligt skönt. Vet du vad, nu är det plats här, ska in, träna lite. Eller jag får faktiskt inte träna för jag har tagit mina sprutor, jag har sagt det 3 gånger nu. Daniel, du ska in och träna, Cornelius ska in och träna. Jag ska in och träna. Och sen ska vi förtjäna en pongbuffé, ni två i alla fall. Jag kanske inte gör det för jag har inte tränat då. Men jag agerar kameraman där inne då, så. Vad gör du nu? Ingenting. Nej, bra. Vad händer? Vadå bra? Du, det är inte bra. Om jag bara visste. Men i alla fall, nu ska vi helt enkelt börja med lite löpband här, bränna lite kals. Så... Och det här är egentligen för att vi ska förtjäna en viss måltid. En viss måltid idag, alltså pongbuffén. Alltså, vi förtjänar det, inte du. Börja på 4, sen så höjer vi till ungefär 5 eller 6. Så bränner vi runt 100 kalorier. Så nu har vi kört 100 kalorier på löpbandet borta. Men innan vi börjar köra så har vi tänkt att kolla på Daniels figur. Innan. Grejen är så här, vi sa ju faktiskt i första videon av den här serien att vi kommer visa hur Daniel ser ut, alltså före efter bilder med, alltså utan pump också. Men sen ska vi pumpa upp han, ska vi se hur han ser ut med pump också. Men vi har inte börjat köra någon styrkegrej nu, vi har kört liksom 100 kalorier på löpandet och det står och gäspar liksom. Så det tog pre-workout och du gäspar. Vad ska jag säga, jag sov ju typ 6 timmar. Fast det är ändå bra. Ja, det är bra. Jag såg typ 5 timmar något liksom. Tjena. Nej, men i alla fall. Så det vi ska göra, du ska visa det. Vi ska visa lite före och efterbilder och videos nu. Så jag tänker så här, det är en bra hörna. OK Lightning. Om med tishan, visa bara något. No flex liksom. Ja, no flex. No flex. Flex. No flex. Silence fades into the night. Coyotes sing at the moonlight. These open out. All right. Nej, alltså ska vara helt ärlig Daniel. Jag tycker ändå jag ser lite progress på det. Det är lite progress. Nej, alltså jag ser faktiskt progress på riktigt nu. Och tänk dig, det här är ingen pump, ingenting. Det här, så vi har inte ens dragit igång passet typ. Så det är, fan, jag tycker det är sjukt bra. Något, nej, du har inte käkat någonting idag. Han käkade lite frull innan vi stack också. Men det var typ två mackor vi gjorde så här liksom. Det var det. Alltså om vi hade velat visa så här, wow. Då hade jag käkat skitmycket idag. Jag hade typ så här pumpat mig med vatten. Jag hade käkat massa salt eller, för att få pump, ja, alltså för att få ådrog och så bara se ju ett resultat. Men det här är lite mer, så här verkligt, eller? Ja, exakt. Ja, men jag tycker det. Vi vill ändå ha det så ärligt som möjligt liksom. Så det vi gör nu, ni kör ett pass, pumpar upp lite så visar vi hur det ser ut med pump. Det kanske inte är så mycket större skillnad, jag vet inte. Men vi kör, det är lika bra. Så, nice. Let's go. Feel the wind, touch our face. Let's take a spin to a foreign place. These open highways are calling our name. And now it's time for us to escape. Escape to a world we don't know. Escape into the great unknown. Escape to a world we don't know. Escape into the great unknown. Escape. Nu är det klart och jag ska vara helt ärlig Daniel, jag tycker du ändå har gjort lite resultat. Jag ska vara ärlig, du hade kunnat gjort lite bättre, men alltså med tanke på alltihopa och sådär.
hur det har gått den senaste månaden, så tycker jag ändå det är ändå okej. Eller okej. Ja, jag tycker det är fan det är mer än okej. Ja, det är mer än okej. Det är mer än okej. Man tänker på det. Ett kilo i veckan och det är en månad, det är fan bra. Men det är inte så ett kilo så wow mat. Alltså det är ett rent kilo muskler. Ja, alltså, inte rent kilo. Nej, alltså, såklart det är lite fett och grejer också. Vikt i veckan, det syns inte. Fettet syns inte. Nej, för Daniel har ju väldigt bra ämnesomsättning. Han har, man ser att du är rippad liksom. Där är det. Mm. Du har ju liksom, du har abs och du har veins och, alltså, och sådär. Om jag bulkar ett halvår nu, jag kommer se lika rippad ut. Det är ja, det är då den ämnesomsättningen. Då tycker jag ändå, jag tycker han har gjort ett bra jobb. Ni kan ju skriva i kommentarerna vad ni tycker, om det har blivit, om ni tycker det har blivit liksom bra resultat eller inte. Och om jag goofar runt mig och bara fuckat. Vad säger du? Eller om jag bara, hon har lallat eller om det har lallat. Ja, exakt. Nej, men som sagt, och grejen är såhär, jag har ju inte kunnat gjort super mycket egentligen. Mycket har ju varit på dig. Och det har jag sagt i videon, det har jag sagt till dig också. Jag har typ ringt och väckt honom nästan varje dag, det har jag gjort. Och sen typ såhär ringt och sagt typ, käka det här. Han har ringt mig och bara, vad kan jag äta, vad ska jag köra idag och så vidare. Så vi har ändå haft kontakt typ varje dag. Jag kan inte liksom se till när du går och lägger dig och sådär. För Daniel har en tendens att gå och lägga sig väldigt sent. Och köra väldigt, väldigt sena träningspass. Och gå upp väldigt, väldigt sent. Och de där två grejerna är inte bra egentligen. Så egentligen det vi har gjort, det är bara att vi har gett tips. Alltså vi har inte kunnat göra någonting, utan det är bara gett tips till Daniel. Och så är det ju när man är liksom, är man en coach och grejer, visst man kan coacha till en viss gräns. Men i slutändan så handlar ju liksom 90% av allt som görs på dig själv. Ja. Så är det ju. Men som sagt, jag tycker du har ett bra jobb och jag tycker du borde fortsätta med det här fram till, jag vet inte hur länge då, men fortsätt liksom typ till sommaren, så kollar vi vad du har för resultat då. Ja. Det kan bli jäkligt kul. Och jag har fått fett mycket DMs under den här månaden när jag gjort det här, eller innan också. Bara så, men kan du fixa ett kost- och träningsschema till mig, bla bla bla, kan du göra det här? Folk alltså, har velat ha mitt schema. Ja, folk har velat ha ditt schema och grejer. Alltså det har varit extremt mycket frågor. Och folk som vill ha hjälp och så vidare. Och senaste månaderna så har jag jobbat lite tillsammans med Cornelius också. Och en annan grej på G liksom. Vi har en grej på G, jävligt feta grejer. Det är två grejer faktiskt som är på G. Det kommer vara, sälja lite träningsscheman faktiskt. Och kost och träningsschema. Det kommer finnas lite coaching och sådär också. Vi två är ju inte några PTs, alltså vi är inte utbildade någonting. Men vi har ändå liksom erfarenhet av 4 års träning, 5 års träning nästan. Ja. Och man har lärt sig mycket och så vidare. Jag vill egentligen bara ge dem tipsen och trixen som jag har lärt mig. Typ, man vet ju vad man gjort för misstag och så vidare. Exakt. Ja, men vi vill hjälpa folk liksom och komma igång med träningen. Kanske typ såhär ny till gymmet grej, något såhär ny till gymmet schema, träningsschema, följ det här och så vidare. Mycket fokus kommer vara på träningsschema. Sen kommer det finnas såhär kost och grejer också. Ja, diettips och lite mer sånt också. Du vill gå upp i vikt, du vill bygga muskelmassa snabbt, du vill bygga styrka snabbt, jag vill gå ner i vikt. Jag vill stanna kvar i vikten eller kroppsfettet, men jag vill bygga volym. Alltså det finns massa olika grejer som finns. Skitmycket. Så jag kommer ha lite olika grejer. Så jag säger bara, prenumerera på kanalen, håll utkik på Snapchat, Instagram, YouTube, alltså var nu finns. För där kommer vi droppa. Jag kommer droppa det om, första grejen kommer jag droppa om någon vecka tror jag, till och med, kanske om typ 2 veckor. Ja. Och sen kommer det komma, alltså stora hemsidan med liksom coaching, du vet såhär, massa feta grejer. Det kommer dröja lite på det tror jag, kanske en månad kanske. Ja, någonting. Det kommer ta lite tid att förbereda allting, det är just exakt det som är grejen. Jag säger bara, vi har lagt ner extremt mycket pengar och tid på det där. Och det kommer bli riktigt bra, jag tror verkligen det. Ja. Så om ni är taggade på det så kan ni gärna skriva. Men ja, nu ska du ha käka pong tror jag. Så är det. Buffé. Mm. Är vi taggade på det eller? Du, jag är vrålhungrig, jag vet att du är vrålhungrig. Jag är vrålhungrig! Alltså jag mår fan illa alltså. Jag är fan hungrig. Ja. Jag körde, sen sänkte jag knockon. Och sen efter när vi tog de här spännbilderna, då var det helt så här. Nej, vi ska se till att Daniel ska käka 10 000 kalorier nu. Ja. Sen ska han gå och sova som ett litet grönt. Exakt, så nu startar vi bilen och så drar vi härifrån. Det här ser faktiskt väldigt gott ut, tycker jag. Lite vatten på det. H2O. Vi har käkat klart. Det var dunder. Don käkar ingenting. Men vem bryr sig? Aj, men jag kommer bryta min hand. Ah, min axel. Aj, ge mig den där. Vi har käkat klart nu och vi mötte upp Theo här också, the one and only. Hur mår du? Jävligt ont i min tand alltså. Fan. Han? Jag drog ut min visdomstand i tisdags. Ja, han opererade bort den. Så han har haft lite problem med en kind och grejer. Ser som en hamster på höger sida. Men jag är jävligt ont nu alltså. Men jag är inte som Pierre. Nej, inte som Pierre. Så Pierre, om du ser där, hör det här. Du vet exakt. Ja, Pierre bölade tydligen. Oj, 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 Pierre. Aj, aj, aj. Och det här är lite rare, special item, men ska vara helt ärlig. Theo är med, men ändå så är det jag som kör bilen. Och för er som inte har fattat det där så... Om du vill köra? Mm. Nej, jag kan köra faktiskt. För er som inte har förstått det där så kör ju då alltid Theo min bil.
Jag tror jag har kört mer mil på mina bilen än vad du har gjort. Ja, det är mycket möjligt. Grejen är så här, Theo tycker det är kul att köra bil som fan. Jag tycker faktiskt, alltså, jag tycker det är kul att köra ibland, men typ så här motorvägar och grejer, bara samma sträckor som man alltid kör. Jag tycker det är långt. Det är det som är kul. Nej, jag tycker det är långt tråkigt och grejer. Alltså, jag vet inte, jag tycker det är nice att köra typ så här 50 vägar, 70 vägar kanske så där. Och gärna ja, men gärna nya ställen också, men alltså, jag tycker inte det är nice att inte köra. Inte rakt sträcka till Jönköping. Nej. Nej, men okej, typ så här, ja. Nacka, Värmdö, sträckan där och tysta. Alltså, jag vet inte vad jag den tycker. Den är dock tråkig. Den är tråkig. Ja, det är det jag menar. Och det är där man åker hela tiden. Så därför brukar Theo köra. Men jag har körkort. Jag har inte blivit av med det. Ni som frågar. Jag lever. Jag är här. Jag är så bara. Jag vet vad kept som fan är som är. Ja. Jag snackade lite förut om att det kommer finnas andra tryck och så vidare på kläder. Tänkte, här kom den låda nu med lite nya grejer faktiskt. Jag bara säger att den här merchen har jag jobbat med i månader. Alltså månader. Jag har fått hem kläder och tryck och grejer. Jag var inte nöjd med kvalitet och bla bla bla. Jag vill ändå ha ett okej rimligt pris liksom. Jag vill att liksom alla ska kunna klippa en tröja utan att det ska bli något överdrivet pris liksom. Så efter mycket krigande fram och tillbaka och bygga upp med hemsidor och bilder och sådär. Och mailkonversationer höger och vänster så har vi förmodligen lyckats få fram lite nice grejer. Vad har vi nyckeln? Då har jag glajer. Daniels glajer. Här har vi då Ralfa-kepsen. Nu kommer den direkt från fabrik här verkligen. Men jag tycker den är jäkligt chill om man har den bakåt. Nu är det inte riktigt min storlek insatt. Och det är one size på de här loppa. Så det är, man ställer in storleken själv på kepsen. Jag tycker den är jäkligt chill av bakåt. Så ser det ut så här. Nu, den här är lite mer, alltså ni ser, den här är lite mer så. Nu ser den lite skrynklig ut kanske, jag vet inte riktigt. Den blir bra efter ett tag om man har den på huvudet. Och så här är baseball, så ni ser skillnaden. Ralfa, baseball. All right, nu är det flera dagar senare. Eller jag tror det är över en vecka sen senare. Ja, det är nog en vecka sen senare tror jag. Nu sitter jag här, jag har faktiskt klippt mig nu så kanske lite skumt att se mig med lång frippa precis innan. Och nu är det bara sån här senare. Nu sitter jag här precis editar klart videon. Och jag vill egentligen bara tacka till alla som har kollat på den här typen av serien. Den har varit på nu en månad liksom, det är 30 dagar. Och som sagt, ni får gärna skriva kommentarerna vad ni tyckte om serien. Vad vi hade kunnat bättre eller vad vi gjorde bra. Och så vidare, så grejen är så här, jag läser alla kommentarer. Sen om jag inte svarar på din kommentar, det kanske jag inte gör alltid. Men jag läser alltid alla kommentarer, så tro inte att jag missar din kommentar. Var du än skriver så läser jag faktiskt, så tjena. Och glöm inte, 25 oktober 17.00 på sampeveto.se kommer jag droppa lite kläder. Bland annat den här sweatshirten, jävligt nice, jävligt skön. Grejen är så här, jag har på så jäkla mycket med de här kläderna. Krigat fram och tillbaka som jag nämnde innan. Så varför inte liksom, jag pushar för det. Och jag vet att folk har frågat om det, när det kommer och så vidare. Så ja, nu kan jag egentligen säga. Och med det sagt får jag bara säga, glöm inte, följ med på Instagram också, heter Sampe vet för dig. In och likea mina bilder så likea det tillbaka för dig. Det är fan en bra deal, det är en jävligt bra deal. Like for like, follow for follow. Okej, nu softar vi lite. Annars om det här, glöm inte att prenumerera och allt jävla möjligt skit som finns att göra. Så hörs vi och syns, dubbel upp. Tjena hej, nu ska jag ut i det trevliga vädret. Och springa lite tänkte jag. Ska jag inte alls göra, men tjena.